ju sån här första popquiz-frågan då. Och så vi har ett ekvationssystem och det är tre variabler. Vi kan kalla dem x, y och z. Och så har vi tre ekvationer. Och vi löser det här med Gauss elimination då. Och då börjar man med den här, nu har vi den etta här uppe. Och ska vi få bort de här två ettorna här under. Så vi kan ta multiplicera den första raden med minus ett, addera till den andra raden och till den tredje raden. Och när vi gör det så får vi, den första blir ju samma och sen har vi då 0, minus 1 plus 1 är 0, minus 2 plus 1 är minus 1, minus 1 plus 1 är 0. Så att det blir så. Och sen den andra, den är ju 0 och här kommer det stå minus 2 plus 3, det blir ju 1 och sen är det ju 0, 0 här. Och ja, jag väljer att jag ska multiplicera den här raden med minus 1 så att det blir en etta där. Och sen och så tar vi den raden som den står och adderar till rad 3. Och då får vi 1, 2, 1, 1. Och så står det 0, 1, 0, 0. Och så står det 0, 0, 0, 0. Okej. Men vi är inte riktigt klara. Jag vill få den på reducerad form. Det är oftast bäst att ha den på reducerad form. Så att, och för att då utgår man ju från de ledande elementen. Så att här har vi då den ledande etta och så ska vi få nollor ovanför. Så att det är minus 2 adderas till den översta raden. Och då kommer det stå 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0 och så nollor kvar så här. Det är den sista operationen gjorde här. Minus 2 gånger den här raden. Det påverkar ju, eftersom det är nollor i övrigt, så påverkar det bara den här tvåan här. Så då kommer det se ut så här. Och vi har en nollrad här så. Så vi vet direkt att vi får en får många lösningar då. Okej. Och då ska vi skriva upp den här. Vi ska skriva upp parameterlösningen till den här. Och då identifierar vi först då de ledande elementen eller pivotelementen. Och det är den första nollskilda elementet i en rad. Så i den här första raden så fastnar vi på ettan. Så det är ledande eller pivotelementet för första raden. Och sen tar vi andra raden och då är det en nolla först och sen har vi den här. Och det här är då första nollskilda i andra raden är ju ettan här. Så det är också ett ledande. Och sen går vi till tredje raden. Och här är det 0, 0, 0, 0. Så här finns det inga ledande element. Eller pivotelement då. Och så nu ska vi identifiera pivot, eller ledande variablerna. Och det är, då är det kolonnerna. Så det är kolonnerna där de här ledande elementen står. Så den här första ettan, den står ju i första kolonnen. Och det svarar ju mot variabeln x. Och i den andra kolonnen, här har vi ju ledande elementet 1 här. Och andra kolonnen svarar ju mot variabeln y. Och det är de enda ledande variablerna. Så de här två är ledande. Eller pivotvariabler kallas det också. Sen har vi den här sista kolonnen. Som svarar mot variabeln z. Det finns ju inget ledande element.
och därför är den fri. Då sätter vi den till en parameter t. Så den är fri att vara vad som helst då, den här zeta då. Och och nu ska vi uttrycka de här ledande variablerna med hjälp av den fria. Och då är det raderna vi tittar på. Så den här första raden, där står det ju faktiskt x plus 0 gånger y plus z. Så det står x plus z är lika med 0. Nu ser jag att vi har tappat en etta här. Så den här ska vara en etta. Det är bra om man upptäcker sånt här också. Så, och då ska det inte stå, då ska det stå en etta så här. Så x plus z är lika med 1. När jag gjorde den här operationen så påverkar ju bara den här ettan, påverkar ju bara tvåan där. Och övrigt hade vi nollor. Så det, den här ettan ska vara. Vi ska ha kvar ettan där. Så då fick vi fram den. Så x plus z är 1. Och det här ger ju då att x är lika med minus z plus 1. Och z är t, så det är minus t plus 1. Okej. Okay. Sen rad 2 här. Här står det y är lika med 0. Så där får vi att y är 0. Och sen den här tredje raden. Ja, det är ju egentligen, i och med att vi gör sån här Gauss-elimination, så eliminerar vi ju, första steget eliminerar vi ju x. Så den här andra ekvationen här saknar x nu. Och sen i nästa steg, så när vi gör den här operationen, så eliminerar vi y-variabeln. Så att själva Gauss-eliminationsprocessen gör att det kommer stå 0 och 0 där. Men vad som är speciellt i den här uppgiften är att det står också 0 här. Så att rätta tolkningen av den här sista raden är 0 gånger z är lika med 0. Så att det här står det, i och med att vi har eliminerat bort x och y, så står det bara z kvar här i princip då. Om vi skulle skriva ut ekvationerna så skulle det bli så. Och då står det 0 gånger z är lika med 0. Och det är därför som z är fri att vara vad som helst. För att vänster led blir 0 oavsett vad z är. Om z är precis vad som helst så blir det 0 till vänster. Och det står 0 till höger. Så, och det är jättebra då. Så z, den här tredje raden säger att z är lika med en godtycklig sak. Och det är därför vi sätter den som den här parametern. Och då kan vi sätta samman alltihop. Vi har x, y och z. Och vi har någonting som beror av t. Och så har vi någonting extra här. Och tittar vi på x, det är första här då. X är lika med minus 1t plus 1 extra. Sen har vi y. Y har inget t och inget extra. Och z, ja, det står ju 1t där. Men ingenting mer. Så att det här är parameterlösningen då. Så det är våran lösning till popquiz fråga nummer 1.